Vi startar rätt och slett inte det med att kysse bakhuvudet med Christian, för det var det som blev avgörande sidan. Ja då, allt är lättast att hädda med bakhuvudet, så det. Fantastiskt dejlig må det vara för dig att få den bli matchvinner. Ja, jag syns det speciellt i begynnelsen andra gången så syns det mig gode. Det här med tempo i spelet vart och det kvaliteter där vi drev med, och så kan vi absolut skåra flera mål i dag, för jag. Och jag syns att vi vinner förtjänt, det syns jag. Men det blir lite rot. Ja, ett min skåra är det väl. En dålig bokstakamp efter kampen. Men ja, det smakar gott att vinna. Ta oss 3 poäng och så får vi jobba vidare. För det är absolut inget att jobba med och det är positivt. Vi är ganska bra om dagen. Nej, kroppen känns egentligen bra och så är det kampträning mangel, får man väl lägga den krampa på. Men utöver det så känns kroppen bra, så det är inte någon grund till bekymring. En match som vi egentligen har bra kontroll på, men Odd kommer också till någon farligheter. Hvordan var det att vara en av dem bakerste der? Nej, jag følte i hvert fall speciellt första 20-25 andra så burde vi avgöra kampen. Da tar vi ikke noen ned i ledelsen, men burde lagt på til både 2-3-0, og så har vel dem den ene med Espen Rud i den perioden. Så skaper dem ett visst tryck på oss på slutet utan att skapa all verden, så vi vinner fullt fortjänst även om cornern är felaktig. Är inte så lätt att höra vad du säger, Jörgen. Gratulerar med comeback och 3 poäng. Hjärtligt. Man det blir 0-0, så det är så står allt, men det kändes som att vi var värda betydligt mer. Och då tänker jag inte bara på straffen, så det är klart att när vi går in med 0-0 och dessutom har missat en straff och att vi har gjort några svaga andra halvlekar här på slutet. Att vi går ut och gör den starten på andra som vi gör, det är helt fantastiskt. En all eloge till killarna. På det sättet en fantastisk insats. Helt enig med dig, väldigt bra uppsummert. Det är en nydlig kamp på hemmabane och detta är här. Det är fortsatt ting att rätta på, säger också gutta när jag pratar med inne. Men samtidigt när ting vi ska rätta på, så tar vi 3 poäng på vägen. Det är potential i den gruppen, det här, Stefan. Ja, de är fantastiska. De är otroligt drivna. De tränar stenhårt. De är jätteduktiga på att ta instruktion och det är de som gör det. Ibland så blir det lite mycket snack om hit och dit om att det är jag som är någon off. Det är de. Vi har ett superlag här i Sarpsborg och det största problemet är att vi måste få spelarna att tro på det ännu mer. Och det är viktigt att vi också som är runt omkring hela tiden pushar dem och är positiva och får dem att förstå det. För att det är som vi ser idag här ute. Alltså vi gör en bra match, men det finns ju ännu mer att krämma ut. Det tror jag alla kan se. Vi pratar stadig om att vi har ting att jobba med och att vi ska utveckla detta här vidare, men allikevel så tar vi med oss en hel många 3 poäng på vägen, och det säger också en hel del. Ja, absolut. Så det, jag säger lite om det vi jobbar med om dagen, att det är mycket spännande på gång i Sarpsborg om dagen. Fantastisk att se bakhuvudet ditt leke ballen bort i hörnet. Jag såg det betydde en del för dig i feiringen där, och det är mycket som ska ut. Fortell oss lite om målet. Du har passat gott på där inne, men ja, det är en gott slått corner och jag ser han är väl utvikt sig framför mig och ser att han går över han, så jag hoppas jag att jag kan pröva få på honom och så styr han mot mig. Så det var dejligt att se han tala ner i hjörna borta där. Det var otroligt dejligt, Christian. Gratulerar med matchvinnarskåringen. Gratulerar med 3 poäng. Tack för det. God helg. God helg.